Hej, jag heter Daniel och jobbar som beredskapshandläggare på Länsstyrelsen i Jönköpings län. Visste du att alla har ett ansvar att klara sig 72 timmar på egen hand i händelse av en kris? I den här korta filmen ska jag visa dig hur man kan packa en krislåda som kan vara en fördel att ha i hemmet i händelse om något oväntat händer. En krislåda kan vara bra att ha förberedd inne i hemmet, så att säga, någonstans där du finner det lämpligt. Den ska kunna vara lätt att ta med och hitta i händelse av en kris. I en krislåda, så kan det vara bra att ha med sig olika saker. Bland annat så kan det vara bra att ha med sig en ficklampa. Den så lägger vi ner där i vår krislåda. Anteckningsmaterial, form av penna och papper. En kniv av valfri sort. En kniv som du känner dig förtrogen med. Det här är någon form av multikniv som jag lägger ner. Kontanter. Ta förvara några hundra kronor i kontanter i din krislåda. Första förband. Eller first aid kit. Se till att packa din första förband med de saker som du tror att du behöver i händelse av en kris. Lägg gärna ner lite värktabletter också och annat som kan underlätta. Batteridriven radio kan vara bra att ha med så att man kan lyssna på den krisinformation som myndigheter vill förmedla ut. Tändstickor och värmeljus är alltid bra att ha. Så det lägger vi ner i vår låda. Och extra batterier till din ficklampa och till din radio. Det här är ett förslag på en krislåda. Tänk efter själv vad du behöver och vad du behöver packa din krislåda med för att underlätta en situation. Man kan bygga ut med konserver, man kan bygga ut med andra saker som underlättar. Jag heter Daniel och kom ihåg, förbereda gör man sig innan någonting händer.